men... Heat 1, omkörningshit, som blir rödflaggat. Kristoffer Arvidsson. Han inte tar sig fram till stan. Ja, det var ju Leo Sandberg som ledde det här. Se om det är han som tar starten igen. Nej, där har vi en liten tjuvstart. Eller inte en tjuvstart kanske, utan det kanske är någon som ramlar lite grann. Silly racing the show.